Varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Det här är Toyota RAV4, världens mest sålda SUV med mer än 15 miljoner sålda exemplar. Och det är även en väldigt populär bil här på den svenska marknaden. Och just den här bilen, det är den senaste versionen, det vill säga den sjätte generationen av RAV4, denna mellanstora SUV som i princip definierat det här segmentet sedan 1994. I Sverige kommer den här bilen med två olika drivlinor, en hybrid och en plug-in hybrid. Båda bilarna har samma bas, en 2,5 liters bensinmotor, och i Sverige kommer båda även med fyrhjulsdrift. Just den här bilen har faktiskt den lägsta utrustningsnivån som då heter Active. Och det är ganska ovanligt, för pressbilar brukar ju oftast ha den högsta utrustningsnivån. Men här får vi se hur RAV4 ser ut i det mest basala utförandet, vilket gör den här provkörningen ännu mer intressant. Vi har fått möjligheten att provköra ett av de allra första exemplaren av nya RAV4 här på svensk mark, och det är vi självklart väldigt exalterade och tacksamma över. Och den stora frågan som vi ställer oss är: kommer försäljningssuccén att fortsätta med den här senaste generationen av RAV4? Hur är den att köra? Hur ser den ut på insidan och utsidan? Ja, alla dessa frågor kommer vi att besvara i denna video. Så med andra ord så säger vi, häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om nya Toyota RAV4. Låt oss börja med faktan. Med en längd på 464 cm och bredd på drygt 185 cm har bilens mått förblivit i princip oförändrade. Hybriden har en effekt på 194 hästkrafter, vilket gör att 0-100 görs på 7,7 sekunder. Skapligt med andra ord. Så här är det. Vi behöver ert stöd, och det gör ni lättast genom att prenumerera på vår kanal och berätta gärna i kommentarerna vilka bilar skulle ni vilja se att vi recenserar framöver. För det är ju så, vi blir faktiskt mätta främst på antalet prenumeranter som vi har. Så genom att prenumerera så hjälper ni oss i vårt arbete, och ni missar inte heller när vi släpper nytt material. Men nu tillbaka till dagens video här med RAV4. Och låt oss kika på den här på utsidan och börja här i fronten. För det har ju hänt en hel del. Den har uppgraderats ganska ordentligt utseendemässigt. Och det första intrycket när man bara tittar på den så här är ju faktiskt ändå väldigt bra. Man får en känsla av en väldigt robust, självsäker och kaxig bil. Antagligen egenskaper som Toyota ville lyfta med RAV4. Grillen har fått ett honeycomb eller bivax utseende i alla versioner förutom GR Sport, det vill säga den sportiga varianten. Då ser grillen lite annorlunda ut. Vi har även dessa varselljus som ramar in strålkastaren på ett väldigt snyggt och modernt sätt. Det här ger ju verkligen bilen ett ganska så modernt och nästan lite futuristiskt utseende. Så överlag en bil som verkligen utstrålar en självsäkerhet och kaxighet. Precis så som man vill ha sin RAV4. Och hur ser då bilen ut från sidoperspektivet? Jo, så här. Och vi har några intressanta detaljer som vi skulle vilja kika lite närmare på. För Toyota har arbetat en del med färg. Vi har dels svarta kåpor på sidospeglarna. Vi har dessa svarta detaljer i matt plast runt hjulhusen, som verkligen ger bilen en lite mer robust design och lite mer terrängkompatibel look som får bilen att kännas större än vad den är. Och det går även att välja till tvåtonslack så att man kan få till exempel taket i svart och en annan färg på resten av bilen. Och det är inte första gången vi ser Toyota använda den här metoden eller ge den här möjligheten. Även i Toyota CHR som vi provkörde för inte allt för länge sedan, länk här ovan eller i kommentarerna om ni vill se den videon. Där såg vi även denna möjlighet med för tvåtonslack som gör att bilen får lite mer uttryck, kanske känns lite mer ungdomlig och modern. Man måste inte köra en S-klass för att få tvåtonslack. Då står vi här bak vid bilen, och här kan vi se att den har blivit ganska så boxig. Och det är ju väldigt trendigt nu för tiden att bygga just boxiga bilar, så RAV4 följer det formatet. Påminner kanske lite om nya Land Cruisern också, och det är ju aldrig fel när man kör en RAV4. Snygga och moderna LED-ljus har vi här bak också. RAV4 står utskrivet.
Ett svart Toyota-emblem har vi också lite modernt och rätt i tiden. Och här kan vi även se vad det är för drivlina vi har. Står HEV, Hybrid Electric Vehicle, det vill säga en hybrid. Hade vi haft en plug-in hybrid då hade det stått PHEV, Plug-in Hybrid Electric Vehicle. Okej, vad har vi för dragvikt då? Jo, 2000 kilo eller 2 ton. Ska vi titta lite närmare på bagageutrymmet också. Om jag öppnar lite snabbt så har vi 514 liter just i denna hybrid, 446 om man väljer en laddhybrid, och mycket beror på att man har batterier i laddhybriden som tar en del av bagageutrymmet. Och vi kan se att formatet är ju väldigt boxigt, perfekt för en söndagstur till Ikea. Vi har även en del utrymmen här på båda sidorna att lasta lite mindre prylar. Och är det så att man inte behöver ett helt plant bagageutrymme, då kan man utöka utrymmet lite genom att dra ner den här en våning för att kunna lasta ännu mer. Och även fortfarande nu, om jag lyfter lite lätt, så har vi fortfarande en del utrymme här att lasta några små prylar. Så ett helt klart godkänt bagageutrymme här, speciellt i hybridvarianten. Det enda man kan notera på om man är riktigt petig, det är jag tycker själv att det här insynsskyddet eller hatthyllan är lite väl fladdrig. Men nu är jag väldigt petig som sagt. Då har vi hoppat in här i bilen och det är en märkbart annorlunda interiör vi möter av här inne. Det har skett en hel del förändringar, både till det digitala instrumentklustret, till infotainmentskärmen och även här inne i centerkonsolen. Det har resulterat i en bil som känns mer modern, mindre plottrig och kanske till och med lite mer premium. Låt oss ta det steg för steg. Framför mig har jag en klassisk rundratt, bra och nästan lite sportigt grepp. 3-ekrad sådan med ett bra antal knappar här på ratten på Toyota-vis. Men det är inget negativt, för att medan andra biltillverkare håller på att experimentera med kapacitiva knappar så har vi traditionella fysiska knappar här i RAV4 som är enkla att manövrera. Helt godkänt med andra ord. Framför mig har jag ett digitalt instrumentkluster, och notera även skillnaden i skärmen här på det digitala instrumentklustret och infotainmentskärmen, att för det digitala instrumentklustret så är det nästan en matt hinna. Vi tror att det är något positivt, speciellt en solig dag som denna. Då kan man fortsatt se väldigt bra utan att bli bländad eller liknande. Själva skärmen i sig, eller informationen på skärmen, skulle säga att den är något plottrig, men det går att ställa in här om jag går till höger vilken vy som passar en bäst och vilken information som är viktigast. Men det viktigaste ser man alltid tydligt här: räckvidd, temperatur, hastighet och liknande. Så på så sätt väldigt bra. Tittar vi lite till höger, då har vi själva infotainmentskärmen, och den har blivit 12,9 tum stor, och systemet i sig är kanske inte det mest attraktiva, men det känns ändå väldigt modernt. Systemet är responsivt. Om jag tar något som är lite mer krävande som en karta så är det inga lagg eller hack, så på så sätt är det väldigt bra. Men ja, det är kanske inte det mest tilltalande, men man hittar det man behöver väldigt snabbt och enkelt, så det är väldigt positivt. Det man däremot har gjort, som är ett väldigt stort plus, det är att man kan stänga av alla ljud och pipande ljud om man kör över hastighetsbegränsningen med ett enkelt tryck, sådär. Och så har man stängt av det. Väldigt, väldigt bra. Apple CarPlay och Android Auto går att få trådlöst här också. Något annat som är väldigt bra, det är att vi har en remsa precis under skärmen för att styra i alla fall vissa klimatkomponenter, om vi säger så. Temperaturen går att styra upp eller ner här, och själva fläkthastigheten, ja, det är en remsa som är fast här längst ner på själva infotainmentskärmen. Väldigt, väldigt bra i dessa tider då mer och mer styrs enbart av infotainmentsystemet. Låt oss då kika lite snabbt på centerkonsolen. Här precis under skärmen så har vi 2 stycken utrymmen, antagligen bäst lämpade för mobiltelefoner. Precis under har vi ett likadant utrymme för lite små prylar och eller en mobiltelefon. En mindre kommentar här är att det vi saknar är någon sorts gummivadderat material som gör att mobilen inte flyger runt så mycket. Vi ser ju oftast Toyota som Ikeas motsvarighet i bilvärlden. Man har tagit igenom allt, och det här var faktiskt en liten miss som man borde inte ha missat i den här bilen. Nåväl, vi har 4 stycken knappar, 2 på varje sida. Där här till vänster står det Drive Mode.
Här ställer vi in vilka körlägen vi vill ha. I den här bilen är det ett vanligt körläge, ett ekokörläge och ett sportkörläge. Så kan man individuellt anpassa ett fjärde sådant. Vi har EV-mode om vi bara vill köra på ren eldrift i lägre hastigheter. Här till höger har vi 2 intressanta val, trail och snow. Man kan alltså ställa in ett lite mer terrängläge eller ett snöläge som då anpassar kraftfördelningen för bilen. Och det är ju såklart väldigt bra. Och precis under det så har vi ett normalläge för att återgå till normalt körläge. 2 stycken USB-C-uttag. Vi har Hill Descent Control, titta där. Och är det så att man väljer en bil med lite högre utrustningsnivå går det även att lägga till en 360-graders kamera och knappen hamnar antagligen här. Och vi har bara sett videos på dessa, ser verkligen väldigt bra ut. Man kan nästan se under bilen, alltså verkligen en terrängkompatibel 360-graders kamera. Ska vara väldigt bra. Här i mitten har det blivit mycket luftigare för att man har tagit bort växelspaken här och ersatt den med en väldigt liten sådan. Vilket gör att det känns mycket mer luftigt, mycket mindre plottrigt och liknande. 2 stycken mugghållare har vi här och ett bra och stabilt armstöd. Hur är det då med förvaringsutrymmen? Jo, under armstödet så kan jag öppna det från antingen vänster sida eller från höger sida. Eller så kan jag ta bort hela den här lådan. Och då ser vi att jag har rätt mycket utrymme här. Jag kan till och med vända den här så att det blir lite som ett bord. Och här kan man, sätta mat eller till exempel en gimbal om man vill justera den. Så som vi gör när vi kör runt här och filmar. Det som är viktigt som man ser på klistermärket är att man inte får mat på bordet när man kör bilen. Glöm inte det om ni köper nya RAV4. Utöver det har vi lite utrymme här framme, förvaringsutrymme och i dörrarna. Både här nere och även här vid handtaget kan man säkert lägga någon lite mindre pryl. Det enda negativa vi kan säga här om interiören det är att i dörrpanelen från mitten och nedåt känns kanske lite väl plastig för en bil för ungefär, eller lite drygt ibland, 500 000 kronor. Men utöver det är det ändå en väldigt modern och trevlig interiör som man förväntar sig i en RAV4. Sätena i nya RAV4 är bekväma och finns i olika kombinationer. I instegsversionen som vi kör är de i tyg. I lite dyrare varianter får man bland annat säten delvis i mikrofiber och även ventilerade sådana. Då har jag hoppat in här i baksätet och jag är 1,77 cm lång. Jag har ställt in sätet framför mig som det vore jag som körde. Och här kan vi verkligen se att jag har väldigt gott om utrymme. Både för mina knän och ben till sätet framför. Och även höjdledsmässigt upp till taket. Så gott om utrymme här bak. Det enda man kan kommentera som är oftast en utmaning för SUVar är stödet för låren från sätet. Sätet brukar hamna rätt långt ner och golvet kanske lite väl högt upp. Så då får man inte det bästa stödet. Men det är inte sämre än någon annan SUV om vi säger så. Så det är snarare om man jobbar lite extra med det. Något annat som är värt att notera är att vi kan ställa in faktiskt ryggstödet i 2 lägen. Just nu är vi faktiskt i standardläget som är kanske lite mer laid back om jag får kalla det så. Men om jag vänder mig om lite snabbt och ställer in det så här så har vi ryggstödet i lite mer upprätt håll. Och då har vi dels mycket mer plats i bagageutrymmet och jag tycker själv personligen att jag sitter mycket mer bekvämt när det är så här. Men vill man kanske ta en tupplur, ja då kan man lägga sig i det mer laid back formatet. Här kan ni se skillnaden, det är ju några centimeter och några grader. Sista saken att notera, förvaringsmässigt, en bra ordentligt ficka här framför, 2 stycken USB-C-uttag och de här sätena känns mjuka och bekväma. Bra och trevligt tyg. Man kan inte förvänta sig så mycket mer i en bil som är i basutförande. Det finns 4 olika utrustningsnivåer. Allt från instegsversionen Active, därefter Style, sportiga Gear Sport och lyxigaste Executive. Grundpriset för Active i hybridutförande som vi kör är 459 000 kronor. 525 000 kronor om man vill ha den som plug-in hybrid. Vi tycker att man tagit i lite väl mycket på kontantpriset. Däremot är privatleasingpriserna rimligare på 5 995 kronor per månad för hybriden. Intressant nog så har elbilen Toyota BZ4X ett privatleasingpris på endast 200 kronor mer i månaden.
Ja, då har vi kommit till den delen väldigt många säkert väntat på. Hur är körupplevelsen här i nya RAV4 generation 6? Och det korta svaret är bra, om inte väldigt bra. Bilen känns verkligen väldigt stabil på vägen. Och det är ju så att man har ökat vridstyvheten i chassit en hel del mot sjätte generationen. Så den känns inte alls svampig, den känns väldigt bra. Speciellt här på lite kurvigare vägar som vi kör just nu. Och det gör att bilen inte heller känns på något sätt för stötig, för det är lätt att det blir så. Utan den känns väldigt bekväm. Man känns att bilen tar upp ojämnheter från vägen på ett väldigt, väldigt bra sätt. Så en väl balanserad bil. Vi märker även att det är väldigt tyst här inne i kupén. Och det är också en sak som man har jobbat med för den sjätte generationen. Att man har ökat isoleringen i bilen för att det ska vara väldigt tyst. Ungefär vid 100 km i timmen, där börjar man höra en del, speciellt från däcken och vägen helt enkelt. Men allt som allt, en väldigt trevlig bil. Bromsarna, de känns skarpa och bra. Inte att ta för givet, speciellt i en hybrid eller speciellt en laddhybrid, där de kan vara lite svampiga ibland på grund av regenerativ bromsning. Styrningen, den känns direkt och bra, så absolut inget att klaga på. Det enda jag och Pavel kanske hade önskat är att man hade fått lite mer tryck från den här 2,5 liters bensinmotorn. Den borde ha kapacitet att vara lite piggare. Den är ändå relativt kvick, 0-100 på 7,7 sekunder. Men man skulle kunna fått lite mer kraft. För om jag trycker plattan i mattan, då tar det lite tag. Men sen så rör den på sig ändå. Och det låter lite, ett fint brummande ljud som i alla fall jag och Pavel tycker låter trevligt. Även om det hade inte skadat med några cylindrar till. Men hur ska man summera det? För den breda massan som den här bilen är avsedd för, så är den här bilen engagerande nog. Den har komforten, den har tekniken. Så det är helt enkelt ett väldigt gott betyg för körupplevelsen. Är man egentligen den som vill ha den sportigaste versionen av RAV4, ja då väljer man GR Sport. Och då får man också en lite hårdare dämpning fram. Och då får man nå en så engagerande nog RAV4 man kan få. Ja, vad får man för förbrukning här i RAV4 Hybrid? Ja, vi har 2 stycken datapunkter. Den första är någon sorts blandad körning under hela vår provkörning. Och det får ni ta det lite som det är. En väldigt indikativ datapunkt helt enkelt. Och vi har kört mest landsvägar, kortare sträckor, en del stadskörning, inte så mycket motorväg. Och då hamnar vi på ungefär 5,3 liter per 100 kilometer. Väldigt bra helt enkelt, även för att vara en hybrid. Och den andra datapunkten, ja, vi körde 80 km i timmen i ungefär lite drygt 50 km. Och där fick vi också en siffra. Och den siffran var 4,4 liter per 100 km. Ännu bättre, men det är optimala förhållanden. 80 km i timmen, 7 grader ungefär. Så man kan komma väldigt långt med den här bilen. För vi har sett vid full tank, ja då kommer man 1100 kilometer. Det är en bra bit. Vad blir då vår slutsats här om nya Toyota RAV4? Ja, det korta svaret är: köp inte den här bilen. Ja, ni hörde oss rätt. Det kanske är lite av en Aftonbladet-rubrik, men låt oss precisera. Det vi menar är att för de som har möjlighet att ladda sin bil hemma, då rekommenderar vi att man istället lägger till knappt 70 000 kronor till och väljer laddhybriden. Man får då antagligen en lite mer sofistikerad körupplevelse med mer eldrift, bättre ekonomi sett till ägandeskap, lägre skatt, antagligen bättre andrahandsvärde. Men för alla de som bor till exempel i stan eller inte har möjlighet att ladda sin bil, då är det här ett väldigt bra val. Vi såg ju hur låg bränsleförbrukningen var både i vår blandade körning så att säga och i 80 km i timmen. Så förstås rätt, det här är en väldigt bra bil. Så på den första frågan som vi ställde oss i början av videon, kommer RAV4 fortsätta försäljningssuccé, så är det enkla svaret självklart. Och vill man sälja ännu mer, då sänker man priset kanske en liten bit nedåt. Men annars så är det här på väldigt många punkter en väldigt, väldigt bra bil.